Vad gör mannen där borta? Ja, andra gång han var här. Tycker han är det? Ja. Är det han? Ja. Det är ju mer som imorgon. Det tycker jag är väldigt viktigt för träningen. Då tränar de och gör mål. Jag läste det. Det är väldigt viktigt. Ja, men hon gillar det stället. Ja. Va? Ja, men det var det härligt. Jag tror att du tar det lugnt då. Det var bra då. Han missar inte sin träning. Nej, ja, det tycker jag faktiskt är väldigt bra. Det tycker jag är jättebra. Det är den är viktigare än matchen. De måste sluta snart, eller? Nu är frågan om de har en dag till. Nu är det break. Så att det är väldigt bra. Eller om de har en bild. De kör ju full tid.
Ja, snart. Men det var väldigt, var det 20:05? 20:05? Ja, var det inte det? Ja, det kanske var det. Kanske på måndag, kanske innan nästa träning han får sin klubba. Innan nästa vecka menar jag. Innan onsdag. Stora, alltså en större än dem. Det är rätt mycket större.
Yes, look at it. Varför han lyfter benen så liksom... Jag försöker köra. Jag försöker testa.